Jason Statham heter Shaw. Och The Rock heter Hobbs. Ja, det var sant. Du, nu går den där baren med mig, det är bra, det är väl för män. Jag lovar dig, vi ska leva kommande djur igen. Åh fy! Skörpen, han kommer nog i år. Martin Garrix. Det är något och så fredagen på ljugan. Det var min bästa första ljugan fast på en lång, lång tid. Nej, det var första gången min i fjol. Och då var det med Sigri och Avicii. Nej, kan det vara? Ing. Nej, vad heter det? Garrix? Nej. Ska skara inte. Ingrosso var det. Fjol. Men det var lite dåligt då, för det var så sjukt med regn. Du vet om det hörde du. Och la ut en video med Tom att avsluta koncerten sin på grund av en massa regn. Så kom en Rainbow Six film och The Division. Ja, och Ghost Recon. Vet du kan skuespelare står rumorer till att spela i Rainbow Six. Michael B. Jordan. Huh? Michael B. Jordan. Det står rumor att han ska spela Rainbow Six. Ja, för Michael Jordan. B. Jordan. Jag kan B. Jordan med då. Han som spelar på Creed. Han som spelar. Han boxar på Creed. Ja, ja, det. Han som spelar villain på Black Panther. Det här.
40 för det här, XB.